varit en grej om det var så. Och sen startar alltid inspelningen lite innan man ser att den blir röd, mm. har man märkt då. Så att det blir lite så här snicksnack innan man hinner säga det här magiska. Välkommen till Google Suite, goda exempel nummer 2 2020. Vi hade ett som vi spelade in i februari, tror jag, Kim, det var. Och vi har ju inte sänt något sedan dess. Men nu ser det snart sommar och det har hänt en hel del saker. Vi har ju som sagt haft vårt utbrott av SARS-CoV-19. Det har hänt jättemycket kring användande av våra verktyg. Vi har blivit tvungna att lära oss massa andra verktyg för andra. Kommunicera via Zoom eller via Teams och andra videomötesverktyg. Men framförallt så har det skett ganska mycket saker på Google Meet-fronten. Och det är ju en av punkterna idag. Hur är läget med dig, Kim? När slutar du jobba? Nästa fredag, sista arbetsdag. Härligt. Isa kanske kommer in efter ett tag här. Då kommer det pinga till, Isabel. Kanske fick lite förhinder där. Men det vi hade tänkt prata om idag, nu ska jag ju göra så här då. Och en till, så. Det hade vi tänkt prata idag om är de här punkterna. Och det är utifrån alltså mina och Kims erfarenheter som snurrar för vårat huvud just nu och som man ser påverkar många människor. Vi tog ett inspel till från Niklas Hansson som skrev, kan inte prata lite om dela mappar på delade enheter? Och då gjorde vi det för att en av oss kom precis igång i betan i igår faktiskt. Så att om man bara tar det rätt upp och ner så kan man väl börja lite och säga att vi har köpt några Chromebook Tabs istället för iPads till förskolan nu för att utmana lite den gamla strukturen med svårmanagerade iPads som dessutom inte går att uppdatera efter ett tag. Att man inte har tillräckligt, man kan inte ha tillräckligt högt operativsystem. Så det är ju frågan liksom, är det läge nu att titta på det? Jag märker att det är inte så många som vet om vad det är för någonting. Hur uppfattar du det, Kim? Alltså, det är ju en platt Chromebook som inte går att vika. Så att det är ju inte konstigt än så egentligen. Den är lika lätthanterlig som en Chromebook i administration. Däremot de som är vana vid iPads och vana vid hela, alla pedagogiska appar som finns till iPads. Så finns ju inte de till på Android tvunget. Vi har kollat lite mot våra pedagoger och de apparna som de har velat ha som någon Uggla-app och skolstil och lite annat smått och gott. Så har man faktiskt hittat dem på Google Play. Mm. En av de stora utmaningarna är ju att man inte kan via Google Play bulkköpa appar. Men alltså verktyg som finns på Google Play i det här fallet verkar som att man faktiskt kan köpa sakerna på ett annat sätt. Och att appar då vitlistas exempelvis för att kunna funka när man väl har laddat ner dem. Så länge man loggar in på dem med en domän där man har köpt licenser så funkar det. Precis, så det åligger ju leverantören att se till att de vet vem som har betalt för enheten. Inte att man själv liksom har köpt grejen. Inte det som är inte kontrollen att man har köpt den och har den. Utan att man faktiskt använder appen och använder tjänsten och då görs en kontroll. Mm. Och precis som alltså iPads, det vet jag att det kommer från en firma. Men Chromebook Tabs kommer ju från flera. Och den som jag i alla fall hört som Google rekommenderar precis nu utifrån funktion och minst antal buggar och sådär är Asus Chromebook Tab 100PA. Den kostar cirka 2300-2400 kronor beroende på vilken leverantör man har. Exklusive moms. Plus en licensavgift då för enheten på 243 kronor cirka. Och kanske om man vill ha något litet skalskydd. Som vi landade ungefär på 2600 kan man säga för en. Och det som du säger, det är en Chromebook som helt enkelt bara är en platta. Jag vet att Lenovo släpper en Duet. Vad de nu kallar det? Duet Pads eller någonting? Tab? Ja, Duet Tab?
Och den har någon form av isärtagbart skrivbord som man kan ha till den. Men våran inriktning hos oss är att titta på den för förskolan för att kunna byta ut icke-funktionella iPads och tänker egentligen tangentbord och Chromebook och touch för från ettan. Så brittiska internationella skolan i Stockholm, bisstockholm.se med Stuart Blackmore i spetsen, har Chromebook tabs för årgrupperna 3-7 och jättenöjda med det. Sen kliver de över till tangentbord. Och han rekommenderar att man köper till det Braja Max skalskyddet som finns och att man tar en billig screen protector från Amazon. Det finns bra att hitta. Och sen så är det så att vi ligger på Asus nu avseende CT100PA-modellen att få klartecken på om man faktiskt får skruva i dem utan att garantin bryts. För det är ju ett litet trademark som Asus har när det är deras plastmodeller. Vet du om några fler modeller som har den inre inställningen, Kim? Till hur, vad man får göra och inte får göra med Chromebooken. En gång till, nu tappade jag. Vad menar du? Känner du till några fler leverantörer som Lenovo och Dell och de här som har den inställningen att man faktiskt får skruva i sakerna? Man vill skruva i så här sakerna och plocka delar och byta ut en skärm och sådär. Det är många, många amerikanska admins som säger det och då brukar det landet de pratar med leverantören helt enkelt. Och så blir auktoriserade de sig själva. Mm. Så att de får det. Så det är inte så att man bara får göra det rätt av utan man måste komma överens med leverantören. Och det är en hel del som har gjort det med flera olika tillverkare ska jag säga. Inte med den man har köpt dem av. Inte med dem man har köpt dem av. Utan tillverkare. Och då bör man vara ganska stor kanske för att få till någonting sånt också. Så kanske det är. De är ju 30 gånger fler människor än oss i USA. Så att... Nej, men jag upplever med de Asus-leveranser vi har idag, vi är väldigt liten kommun. Så ingår det som det är standard för dem i de här plastmodellerna. Att man faktiskt får skruva i dem. Och det gör ju att vi har inte försäkring på dem heller. För det blir som inte lönsamt om man tänker på hur många som kan tänkas gå sönder och så. Mm. Det är rätt behagligt. Men som sagt, vi har inte fått svar på det om Chromebook Tab än. Vi har fått ett luddigt svar. Att ja, så länge de inte skruvar för mycket. Men vi ska få ett tydligare skriftligt svar från vår leverantör vi har. Precis. 7000 bitar ska det inte vara. Vissa moduler är väl lättare kan jag tänka. Skärm och batteri och tangent. Ja, absolut. Eller tangentbord var det ju inte, men skärm och batteri kanske och sådär. Mm. Se till att sladdarna sitter fast, det är ju en sån grej typiskt. Det är ju väldigt vanligt på de som kör med tangentbord. Alltså vanliga Chromebooks med touchpaden och tangentbordet, deras kablar lossnar. Och samma med skärmen. Det är tre kablar som finns i varje maskin som har risk att lossna. De går också lika enkelt att managera som en Chromebook. Hur tänker man, hur gör man det när man inte har tangentbord? Men då funkar det svinbra med, eller förlåt, managera, jag menar när man vill blåsa dem. Då är det bara med volymknapparna, så finns det lite andra alternativ också. Det testade jag igår, var jättesmidigt. Faktiskt, det är precis Chromebook-känsla. Ja, det är faktiskt samma sak. En kollega har köpt en alldeles ny Microsoft Surface Book 2. Och det är ju en sån 2-in-1 som man kan ta isär. Mm. Och det är samma där. Det går inte heller att använda ett tangentbord för att F12, som det kallas ju, att sätta en ny image på en sån maskin. Utan då måste man igen använda ström och volymknapp. För att det är ju en platta. Den största vinsten för oss egentligen, verkligen när man tittar på hur mycket strulade för dem nu som sitter med köpta iPad som inte går att uppdatera längre i frustration och att de helt enkelt, de blir dyra i långa loppet både för alltså kvalitet och pris. Om man skulle behöva plocka in och fixa dem så om man inte har ett bra manageringssystem, vilket ganska få små kommuner har, så behöver man plocka in dem med en kabel till en Mac och konfigurera dem via det sättet. Så total cost of ownership bedömer vi är väldigt mycket mindre. Så vi hoppas att förskolan ska nappa på det här på bredd. Så att vecka 32 och 33 får jag förhoppningsvis ett roligt uppdrag och hjälpa dem igång med det. Även då lågstadiet med Chromebook 360 Touch. Apphanteringen har också testat. Alltså det här med tillgängligheten och snabbt kunna pusha ut till vissa delar av
OUT och blockera och pinna och allt sånt där. Funkar precis som en Chromebook. Och apphantering är något som kostar. Det är som sagt, de leverantörer jag har stött på, då finns det andra modeller för att betala för antal licenser med vitlistning. Funktionalitet. Den Asus är väl den som har fått minst buggar, talas om. De som har köpt lite, de här Lenovo Duet har jag hört lite om. Bland annat en kollega eller en Google Innovator-kollega som jobbar på Advania som sa att det var ganska mycket buggar på den, tyvärr, i början. Hårdvarumässigt, om man säger så, det är ju en, exempelvis när man ska jobba med Meet inne i en Chromebook-tab, så kommer det plötsligt till en, det får du rätta mig om jag har fel, Kim, men det finns ju ingen ikon under de tre prickarna som heter byt kamera på en Chromebook, väl? Eller ser du den om du har en Chromebook med två kameror? Känner mjukvaran av det? Om du har mer än en kamera så dyker du upp i de tjänster där man kan använda två kameror. Har du sett det förut i Meet? I Meet till exempel. Ah, bra. Det var lite buggigt på Chrome-tabben här. Och då tänkte jag så att nej, men det är kanske så att jag ska testa och köra ner Meet-appen istället på Chromebooken och köra via den. För det är nog så, och som det gäller för alla sådana tjänster, är att inkopplingen av kameran ska ju göras innan man startar tjänsten man vill använda kameran i. Mm. Så att den hårdvarorna är överens med varandra först. För gör man det mitt under en Meet-sändning så kan man nästan garantera att det inte kommer att funka. Mm. Nej, det buggade för mig när jag testade och byta så. Men det är barnsjukdomar som utvecklas. Nästa lilla kära barn här är ju Meet då, nu och en roadmap. Du har ju sett Meet explodera och utvecklas väldigt mycket, Kim. Hur tänker du? Vad man behöver lyfta? Ja. Det är så att det är en massa grejer på gång som kommer att komma. Och då vi bara, jag har slängt in några här på slutet i det som kallas framtiden där. Mm. Vi vet att det är grejer på gång. Man ska kunna kontrollera mer. Vem ska få lov att komma in? Det vill säga att man kanske ska kunna blockera folk som kommer in på ett bättre sätt. Få en annan typ av lobby så att det inte när någon gör en join request att den ligger mitt i vägen i hela sändningen som man håller på och inte kan gå och få bort utan om man klickar neka eller släpp in. Mm. Utan att de ska hamna lite vid sidan om och inte vara lika störiga. Upplever du också att sådana inbjudningar, om man väl har glömt att klicka på dem, försvinner? Eller om man klickat fel, så finns det ingen lobby man kan rätta till precis, det? Nej, utan då får de göra en ny join request, men då kommer de tillbaka. Då blir det en ny, fullständig ny join request, kommer en ny ploppa fram igen. Det har hänt med några gånger att man liksom snabbt upp där och så klickar man på fel. Ja. Det var lite panik. Ja, så länge, och eftersom det inte finns en ban-funktion då ännu, vilket kanske det kommer att kunna komma sen, så är det så att då åker de ju ut och sen kan personen bara ladda om sidan och köra en ny join request och bli inlagd. Mm. Och det är detta de kallar så, det kallas ju zoom bombing, liksom de hade att de försökte joina 1000 gånger och det är jätteirriterande för det plingar hos den som är organisatör och de måste agera på den, för annars ligger den i vägen hela tiden. Yes. Bakgrunder. Antingen suddig bild eller med ett foto. Det är också grejer som ska komma. Det har ju alla de andra. Eller alla andra har skaffat det. Alla hade inte det från början. Men nu är det ju en grej som alla ska ha. Så om man är med i videokonferens ska du kunna sudda bakgrunden om du vill det. Det är bra. Handuppräckning inbyggt. Vi har ju det med hjälp av Nod redan idag. Så om jag klickar på en tumme här så dyker det upp en tumme hos de som har Nod installerat. Och då ska jag göra så här bara först, Kim, och se om det fastnar på inspelningen. Då ska jag byta till snabbt den. Till YouTube, kan du? Ja, jag ska byta till Meetet och så ska jag turn on notifications. Ah. Och så ska jag väl tillåta den för mig själv. Ska vi se om den är den på. Och då ska jag skifta tillbaka till så. Den. Om du nu gör en tumme upp, ska vi se om den kommer där. Kommer den en tumme upp? Boing. Sådär. Ah, jag ser ingen här. Isabel fick en tumme, tyckte det sig så. Hon nickade. Jaha, är du inne, Isabel? Ja, du ser ut som du... Ja, just det, du var inne på inställningarna på något. Där har jag inte varit på jättelänge. Så att, jag vet inte ens om jag hade
Jag vet inte om den funkar över ett prestationsläge, men den funkar definitivt om man är inne i en annan flik. Så jobbar, ser man ju den. Men det är tanken att det ska komma. Närvarolista, så att man inte behöver mäcka med det själv tvunget under sändning. Där har ju Jay Lee, han som har skapat GAN, API-verktyget GAN, byggt ett verktyg som automatiskt kan skicka ett mejl till varje organisatör efter ett meet med det här var de som deltog. Och då är det något de tittar på där. De andra jag har sett, Meet Attendance och alla de är mycket krångligare och kräver mycket mer handpåläggning av organisatören att hålla på och kläda. Breakout rooms, det är ju en typisk grej från Zoom naturligtvis, att kunna ha grupparbeten. Ja, en sändning med 30 personer och sen dela upp dem i ett gäng olika rum. Och så den nu efterlängtar alltså. Ja. Oj, oj. Jag tänker mig att de kommer behöva lägga rätt mycket energi på den för att den ska bli så där bra som man tror att man vill att den ska vara. Det går ju att köra flera meet samtidigt själv, men om man inte kan stänga av ljudet på flikar, vilket det finns vissa tillägg man kan göra det med, så blir det jätteirriterande, för då hör du 8 breakout rooms där alla eleverna sitter och pratar och du hör det rätt in i dina öron som lärare. Ja, men så blir det ju när jag körde en sån grupparbete the old fashioned way i kalendern med massa länkar i. Även om man mutar sitt eget ljud in så får man ju allas ljud ut och bara... Så det behöver man titta på. Men det finns en sån mute tab och lite annat sånt. Så de kommer väl att fixa det, för det var ju, är ju nödvändigt när man kör breakout rooms. Kommer Q&A tillbaka så som det var i gamla hangouts? Ja, jag tänker mig att det, för det har man ju om man kör en presentation, finns ju inbyggd Q&A. Så att nu tänker de att de ska ha det inne i Meet direkt, så man inte ska behöva köra en presentation. Annars så finns ju Q&A inbyggt i Google presentation. Whiteboard. Istället för att behöva köra en skärmdelning och använda whiteboard där, vilket ju är superenkelt. Kör man en whiteboard här så blir det inbyggt. Det går tänker man Jamboard då eller? Nej, det har de inte sagt, men det är ju möjligt. För att grejen är ju det att Jamboard är ju inte whiteboard i Meet, utan Jamboard är ju faktiskt Jamboard. Jag kan ju ta vilken whiteboard tjänst som helst och köra en skärmdelning. Om jag då använder en whiteboard-tjänst som jag kan dela ytan, då kan ju alla de andra också delta, fast de gör det på sin egen enhet. Och då måste man ju ha 2 flikar eller dela ett fönster eller hur man nu vill att det ska vara. Så det är en grej. Noise cancelling kom ju häromdagen. Vilket innebär att den lyssnar av, och det som inte verkar vara prat, det döljer den efter bästa förmåga. Jag har bara sett att det finns på datorn. Jag har inte sett att det finns i mobilen ännu. Det ska också komma till mobilen, tänker jag mig. Det är dock en enterprise-funktion. Så det kräver att man måste ha en enterprise-licens för att noise cancelling ska funka. Är det tanken framtida också då för noise cancelling? Då står det jättetydligt i informationen att när det släpps för alla så kommer det kräva enterprise-licens. Mm-hmm. Tur att vi har enterprise-licens på det här kontot som sänder då. Ja, och jag själv. Och sen är det en annan grej som jag läste i Meet som kommer. Alltså om man har, om personer som har organiserat kalenderhändelsen där Meetet finns vill överföra ägarskapet på den, så kan det bli väldiga problem när folk ska ansluta. Det här ska de åtgärda inom kort. Ja, och de har ju börjat API-mässigt redan för ett tag sedan. Förr var det så att det var jättemånga som hade sina scheman skapat av ett servicekonto. Och så hade man en extra kalender och så kunde man se sitt schema. Men när den tjänsten då lägger in ens lektioner i det schemat, så var det dessa 2 olika saker. Det ena var att det var samma meetadress till alla lektioner. Och det andra var att det var servicekontot som ägde dem. Båda 2 helt värdelöst. Det går inte att använda. Så att det måste ju de som håller de tjänsterna, som är jättetrevligt att kunna se sitt schema. Vad har vi för allmänt råd då till alla nu som stöter på patrull i Meet? Jo, använd frågetecknet, skicka feedback. Det är så de ändrar sig hela tiden, från hela världen. Det är ju rätt många nu som använder Google Meet. Det exploderar. Alltid ska man göra det. Isa, om du pratar lite nu så tror jag att på inspelningen så kommer de se både prestationen och så kommer de se din lilla fina bild som kommer upp där. Så du kan väl säga vad som är... Och din horisont precis nu.
Mina horisont, förlåt att jag kan få se inte fantastiskt med sommar, avslutningar och allt det. Men nej, det är första gången jag är med jättelänge. Och det är superhärligt att se de fantastiska framsteg man gör i Mate. Jag har varit tvungen att använda mig av Zoom för de flesta av mina webbinarier som jag har hållit med mitt företag om sistone. Så det känns tryggt att gå tillbaka till en Google-miljö. Jag har saknat det, att ha dessa möjligheter som man har nu. Så nu kommer bli fantastiskt. Och det är superbra att vara med er igen. Det är länge sedan. Kim, vi har snackat inte så länge sedan. Men du och jag, Anders, har inte sett oss sist. Vi tackar covid för det. Så superbra att vara tillbaka. Så förlåt att jag kom sent. No worries, no worries. Nästa punkt vi hade var den fantastiska tjänsten chat. Och då befinner sig användarna i lite olika lägen. Antingen har man för länge sedan sagt att jajamensan, jag vill prioritera chat.google.com. Eller så har man inte sagt det och varit kvar i klassiska hangouts länge. Och den här processen har ju varit långdragen och de har ju strulat mycket kring det här generellt sett Google när det är chattfunktion. Det kan jag väl hålla med om, Kim? Ja. Men nuläget är ju på något sätt att meet.google.com är videomötet och chat.google.com är chatten. Och sen så ska man kunna se chatten i Gmail. Man ska kunna starta chat där och man ska även kunna starta Meet. Och det är för mig då som tackade jag för länge sedan till att prioritera nya chat. Jag har ju den miljön nu på ett bra sätt. Inte helt optimalt än. För att det stör ju självfallet att klassiska hangouts är kvar. Men jag gissar att det kommer vara borta innan året är slut i alla fall. Ja, grejen är ju att du kan ju tvinga det därför att från och med den 15 juni, vilket ju är nästa vecka, så kommer Meet och Hangouts att separeras helt som tjänster, vilket gör att du kan stänga av Hangouts. Bra nyhet. Nästa vecka sa du? Ja. Så, bra nyhet, jag vet inte. Själva inställningen kom den 15 maj, men funktionen att separera dem kommer först den 15. Så att man kan hitta funktionen i adminpanelen nu på något sätt, eller ja. Vad är det? Ja, i admin så är det nu ett inställning så att man kan se de två som var. Jag håller på att logga in så kan jag visa. De syns som två. Ska vi tänka till nu när du... Ska jag lämna prestationen då, eller? Vi får se, ja. Så vi gör med den ordningen så ska vi se. Så där. Jag vet inte hur jag känner för detta. Jag gillar Hangouts jättemycket och har känt att det har varit en fantastisk arbets- och liksom kommunikationsverktyg. Så det ger mig lite ont att säga hej då till den, måste jag känna. Ja, fast nya chatt är gärna himla bra. Nu har jag fäst din prestation, Kim. Ja, och jag ser ju inte min presentation nu för att jag har inte mitt skyddbjörn. Den är... Nej, det var inte det mitt problem. Problemet var att det tar väldigt lång tid. Så nu är den på gång. Nu säger den att jag presenterar för alla. Mm. Och då ser jag ju bara den här fula du presenterar för alla-grejen. Jag ser ju inte min riktiga presentation på min sida. Nej. Men i alla fall, jag ser ju det om jag klickar över och så kallat visar mig själv. Då syns det. Mm. Men här kan man då se att Google Meet är en egen... här borta. Och här nere ligger den gamla Hangouts Meet och Google Hangouts. Så efter den 15 kommer då, tänker man att ordet Hangouts Meet kommer att tas bort från den här raden. Och det kommer bara stå Hangouts eller Google Hangouts. Och då kan man välja att stänga av Hangouts utan att påverka Meet. Ja, men det är ju lite intressant grej självfallet som en del har frågat efter. Kan man stänga av det här helt separat? Och nu gör de äntligen det då. Ja. Och precis som tidigare så är det så att om det handlar om att det är bara vissa som ska ha den på eller av så kan man ju också stänga av antingen för OU eller för grupp. Och det är också, eller förlåt, man kan inte stänga av saker för grupp. Man kan aktivera funktioner för grupp. Det är också en viktig skillnad när det gäller tjänster. Yes. Om du stänger av en hel tjänst för ett OU så kan du lägga till en grupp och aktivera för dem som är medlemmar i gruppen. Jag älskar att lägga till på gruppnivå. När man vill hålla lite mer restricted, alltså typ en klassiska en grupp som ska ha access till varumärkeskanalen på YouTube.
Eller för att kunna ha på telefonnummer till mitt. Om man nu har en vanlig G Suite Education domän som inte har svenska nummer. Precis. Så gjorde jag. Jag stängde ju den möjligheten för vår personal att använda telefonnummer. För det är ju amerikanska nummer eftersom vi inte har Enterprise. Yes. Då tar jag tillbaka presentationen. Fäster den så att det ska fastna på inspelningen. Kör Alt Tab för att hoppa tillbaka till den bilden. Då har vi några grejer man får komma ihåg då. Om man nu migrerar sig själv från Hangouts till chatt, så är det så att om man vill få över sina gamla personer, så är det så att man får inte över historiken. Utan om man startar en ny konversation med en person man har haft i gamla Hangouts, så blir det från noll där. Google har ännu inte sagt om det är något som kommer att komma. Lite svävande där. Utan man kanske måste arkivera det ut och spara den informationen någon annanstans. Och så har man lite fina grejer med ett chattrum. Ska jag visa ett då, Kim, eller? Ja. Ja, det är bara med en massa folk i min. Här har vi nya chattfunktioner. Så är uppe i chat.google.com. Och om jag nu här ska skapa ett nytt rum, så ser vi här nu att den här lilla boxen har kommit till. Tillåt att personer utanför organisationen går med. Man kan bara göra det här när man skapar ett rum. Så att gamla rum jag har, de har jag liksom tömt på medlemmar. Du vet, de som ska gå över förvaltningsgränser, bland annat mellan skolan och min kommun där jag jobbar i. Så jag har tömt dem. Jag kan inte slänga dem. Jag kan gå med i dem igen, men jag kan inte slänga dem. Lite irriterande. Också, men jag kan ju skapa ett nytt som heter, jag kan skapa ett nytt som heter KC Stab och då bocka i den och bjuda in sen. Ja. Så det lidande med historiken är ju det att vi har ju säkert både du och jag inställningen för att man inte kan radera sin historik. Mm. Och man tror att det kan vara kopplat till det här med rummen, men tanken är att vi får ju genom feedback att så småningom vill vi ju kunna ta bort rummen. Vi måste kunna gallra data. Det är ett krav enligt GDPR. Så vi måste kunna göra det någon gång. Så det är en funktion som måste komma så småningom. Jajamensan. Annars så är ju, du älskar ju gamla Hangouts chat. Jag gör också det, Issa, när det gäller appen och du vet, layouten och sådär. Men i och med att vi har kört det så länge nu så är den faktiskt väldigt nice. Det finns en del sköna funktioner i med taggning och fetmarkering av text. Lite formatering man kan göra med lite smarta. Ja. Så att, och så har du ett rum och där inne så har man olika trådar. Jag tycker om den faktiskt. Ja, trådhanteringen är ju riktigt bra eftersom det finns ju inte i Hangouts varken. Ja. Det är alltid kronologiskt i direktmeddelanden mellan personer. Men grupper i vanliga Hangouts, det var också kronologiskt. Man kan inte ha trådat konversation, vilket är väldigt smidigt. Och i migreringen som de kommer göra så kommer ju grupper i Hangouts chat klassiska kommer blir inte rum i nya chat. Nej. Det vet vi. Och ett gruppmeddelande i nya chat, det är inte samma sak som ett gruppmeddelande i gamla chat. Det är mer momentana meddelanden till flera personer i att man kan inte hitta dem i efterhand så. Så man kan säga att all grupptänk från gamla Hangouts försvinner. Man får tänka rum istället. Det är nytt. Precis, det är nytt. Rum och DM, direktmeddelanden. Och direktmeddelanden kan också vara till flera personer. Mm. Ja, och det är bara att säga hej då klassiska Hangouts och krama nya chat. Så är det bara. Om man tänker i privata världen att man ska köra duo då. Eller vad de nu kommer på där i framtiden. Ah, jag hade allo innan. Men jag var den endast som hade allo. Jag hade den också lite. Jag tror jag hade ett samtal där. Det enda fördel var i kopplingen till Google Assistant. Det var exakt. Det var det enda som pratade med mig var Assistant. Jag fick i alla fall tips of the day och en joke of the day. Det var det enda jag fick för allo. Du har de dock trimmat upp så att man kan ha fler personer samtidigt i videosamtalet. Mm, det är bra. Jag kommer inte ihåg många, men det var ganska många fler än innan. Mm. Nästa stora sak. Det här frågade Niklas Hansson om i våran tråd när vi sa att vi skulle köra här, Kim.
Han har själv inte blivit insläppt i betan, men jag blev det igår. Så jag kan visa det snart där. För det verkar som igår att det släpptes på många domäner nyss. Och jag ansökte faktiskt 27 maj eller någonting sånt. Den surveyn som finns där inne nu för det här, den är verkligen så som att man tror att man har varit med jättelänge. Men så man blir ju alltid förundrad över hur Google jobbar med betor. Det här är ju påslaget för hela min domän nu, dased.se. Vilket gör att jag kan, som ansvarig i en delad enhet, så kan man dela en mapp. Och en person som bara är kommentator exempelvis och läsbehörig kan självfallet inte göra det. Men som ni ser på punkten längst ner där, så om man har en deltagarnivå i en delad enhet så kan man dela en mapp. Men då landar den för moderering hos ansvarig först. Det fattade inte jag först när jag testade i morse. Men för att jag såg inte den nya personen, att den hade kommit in. Men så tittade jag liksom, aha, jag ska godkänna det där. Så det kändes väldigt smidigt faktiskt. Och när det gäller medlemmar i den delade enheten så kan man ju bara öka behörigheten på en mapp då. Om Stefan har deltagarbehörighet på teamet eller delade enheten så kan han inte få kommentator på en mapp under. Man kan bara få högre behörighet. Och det bygger ju på teamtanken. Ja, och hur man ska samarbeta. Precis, och upplägget att man kan börja lågt. Man kan börja med att ge alla läsrättigheter om det är så att man ska ha det. Och sen höjer man där de behöver det. Jajamensan. Så här är en delad enhet. Och här är två personer som är med. Jag är ansvarig och här är systemkontot, det är bara deltagare. Testmappen 2 där. Där ser vi nu att... Ja, en liten gubbe på den. Liten gubbe på den, ja. Jag ska inte göra så, utan jag ska göra så här istället. Högerklicka på den så ser vi att den här är inte längre grå. Den är vit. Jag kan använda den. Det jag provar och bekräftar att jag inte kunde göra det. Ja, och då kan jag så lägga till här. Och jag är ansvarig, så är det ingen moderering. Men skulle jag varit deltagare som mitt systemkonto är, så skulle det se ut som att allting funkade. Jag skulle inte märka något. Men det skulle inte slå igenom förrän ansvarig hade tackat ja. Sen märkte jag en bugg som var lite knepig när jag började testa dela mappar som flera kan titta på. Att det verkar som att när jag hade delat en så slogs den här länken om till. Om jag delade till en person utanför delade enheten men som ändå var i min domän, så blev den här omsvängd till att alla i domänen, om man fick länken, kunde se den. Och det hände vid 2 tillfällen. Så det har jag rapporterat in i systemet. Ja, det är definitivt bugg. Ja, det är lite bugg. Då går det självfallet att ställa om det. Det är inga större problem. Oh ja, ja naturligtvis. Men det ska inte ske av sig själv. Det ska... Nej, absolut inte. Det känns som ett API-samtal som gick fel. Så att testet på den här då, nu ser ni här att här är mitt privata konto. Satte jag till innehållshanterare. Så då kan jag vara inne via den. Både från mobil och från dator. Det här IT-chefen. Samma där, systemkonto. Det här är ett annat konto också. Och vill man på något sätt fixa till med länkindelningen nu, så kan man ju passa. Det här är den nya layouten på delning, men det har ju folk sett sedan länge kanske. Man har blivit drabbad av det. Då ser det ut så här när man ändrar. Men denna är ju guld, just att du kan lyfta upp en mapp till läsbehörighet till alla. De kan inte pilla på resten av den delade enheten. Nej, exakt. Men de kan komma åt en mapp. Och den grejen... ihop med den här grejen, med PIN-koden. Ja. Är ju helt fantastisk. För att tänker in att man har lite leverantörer som man bara vill ge access till en sak. Är du med i betan där, Kim? Eller jag är med i betan. Ja, och jag har testat denna med Atia. Så det gör att jag kunde dela till Magnus Persson på Atia, som är vår kontakt, som då inte har G Suite. Vill du visa det så vi ser det? Ja, det är grejen. Det syns ingenting på min sida. Det är det som är grejen. Nähe. Utan mottagaren måste vara ett konto som inte är G Suite, och sådana konton har inte jag. Jag har bara Google-konton. Det är ett AB. Så att du menar att du delar den precis på old fashion? Precis som vanligt. Och då bara slänger man in mejladressen då, så langas den iväg. Och så får de en mejladress som säger hej, du har blivit delad den här mappen. Och så klickar du här för att öppna. Och då kommer den till ett mellanläge där den landar och säger, och du behöver ange en kod som vi har skickat till dig. Och så går de tillbaka till sitt mailkonto och har fått ett nytt mail med en kod.
Och man kan inte ställa om det, utan den gäller 7 dagar, punkt. Precis, det är deras kod och den gäller. Så de får själv hålla rätt på koden. Så för är det så att de glömmer bort eller kopplar bort sig, så kan man använda den koden igen i 7 dagar. Kommer du ihåg den gamla delningsrutan när man råkade skriva en felaktig adress? Så blev ju det inte en rund ring, utan det blev ett brevkuvert. Ja. Det var inte så många som förstod det, att då var det en felaktig adress. Då var det en adress som inte finns i domänen. Så du menar att nu när du delar till en sån person, så ser du i delningsrutan att du har en rund ring också? Den biten kan jag ju testa. Vill du visa det eller? Jag ska först testa det här hos mig. Och sen visar jag om det blir på riktigt. Nej, men det är ju... jag vet vad jag pratar om. Det finns väl flera tjänster som kör med pincode sharing, så att det här är ju väldigt eftertraktat självfallet. Man har ju tyckt att just delade enheter där man samlar på sig så mycket viktig info, kanske vill dela någon mapp eller dokument extern till någon som inte har ett Google-konto. Det har ju varit en jättebegränsning. Just det. Om det är kontakter, så ser de ut som kontakter. Mm. Så att frågan är om jag kan fejka någon. Ja, men vad härligt. Då tittar alltså API-erna mot varandra och ser att det där är en kontakt han har. Då blir det en rund ring så att den ser normal ut. Du får ta och försöka skriva in Jimmy Åkesson som person, för den har du inte din kontakt, tror jag. Precis. Nu har jag ett exempel här. Så ska jag göra så här och så ta bort min delning. Så får du ta över. Och så ska jag den. Härlig bakgrund, Lisa. Är gula, varma, härliga. Vi lider fortfarande för det, av den. Ja, okej. Okay. Det var min yngsta barn som bestämde sig när han var 3. När han ville ha det. Mm. Så vi är kvar med det. Men det är bra. Härligt. När vi har varit hemma så mycket nu. Ja, jag har ju skrivit in något som inte finns ju. Och när jag trycker på enter på den så blir det ett utropstecken. Mm. Som berättar att vi hittade inget Google-konto. Okay. Så är det enda. Och det är ju fint, och då kan jag langa iväg det, så blir det i alla fall. Om jag nu hade valt... Du tar någon riktig? Nej, nästan. Jag har ju en catch-all. Det är inte heller ett Google-konto, men det är dock en valid e-postadress. Ja. Och redigeringsnivå då på den då, delar, finns inte samma varning som förr. Så du kan sätta pincode sharing med att man får redigera också alltså? Ja, precis. Mm. Och så ska jag, hur blir det när man är inne i ett dokument då? Ser man vem det är, eller blir det en anonym krabbelur liksom? Jag ska visa. Faktiskt, för nu kommer jag ta och avsluta och sen starta igen. Ska vi sjunga en låt så länge, Issa? Nej, det ska vi inte göra. Jag har gett upp att sjunga. Har du en kaffemugg? Nej, jag har en lemonad. Vi skålar i fönstret då, kom igen. Det är från vänster till höger. Nej, alltså mot sidan så det ser ut som vi... Så ja, nej, andra. Vänster och höger, det kommer snyggt, åt spegelvändningen där. Jag också fick den här fantastiska sak av mitt barn som han gjort i träslöjd under ett helt år. Mycket bra. Jag vet inte, ett års arbete, jag blev lite bekymrad. Men tänk om han tittar här nu. Jag tyckte den var så fin. Jättefin. Det är mitt jobb att liksom hålla honom. Nej. Så här kom den, tyder du liksom. Är det här till ditt andra konto? Om man säger det är då till ett fake-mail som inte finns. Mm. Liksom. Och så väljer jag att öppna inkognito så att den inte blir inloggad någonstans. Mm. Så kommer det så här, och då ser ni inte det, eller hur? Nej. Då fibblar vi igen, och så ska jag välja. Jag tar minimera lite annat. Kör du med allt tab? Nej, jag har problemet med det. När du byter. Jag gör kör lite mellansnack in bara. Medan du... Ah, ja, okej. Okay. Kör du allt tab, Issa, när du byter mellan... Fönster. Nej, det har jag inte gjort, men det får jag börja göra. Måste du pröva? Man läser saker och ting hela tiden. Nu kör du. Nu ser du bekräftar din e-postadress, va? Ja. Mm-hmm. Då kan jag klicka på skicka.
Och då väntar den på en kod. Som du har fått där. Och då du har fått i samma konto. Kommer den där. Plopsar den verifieringskod. Okej. Okay. Så nu snabbt det bytet gick mellan de två fönsterna. Ja. Det var en alt-tab där. Ja, härligt, härligt. Så du kom in i dokumentet. Nu är jag inne i dokumentet. Ah. Och hur ser det ut för dig då, den riktiga dig? Om jag hoppar tillbaka till mig, då ska vi se, då ska jag rätt. Tänk, Isa, det här är inte förövat heller, så att han är så snabb i verkligheten. Ja. Nej, men det... Hur ser man den? Och det är jättespännande. Okay. Och en. Inte en. Därför, och det är det hela nödvändigheten där, ser du. Nobody junk, hela nödvändigheten. Jättebra! Så det är ju verkligen så. Bra. Och jag som har rättigheter på det här. Jag skulle ju i det här läget kunna lägga till någon annan. Mm. För jag har ju redigerare. Så att om man satt en med pinkod extern så är det tripp, trapp, trull. Dockan är dockan. Alltså en sån person kan dela vidare också. Ja. Men vad händer efter de 7 dagarna då? Nej, då faller man bort helt. Tappar. Jo, men den tredje personen man har delat till. Vet jag inte. Nej. Jag har inte testat. Lite att reda på det nästa gång. Precis. Så det är ju att, alltså. Men den här funktionen är ganska mysig. När tror vi att den släpps i drift? Oh, det blir i juli. Juli? Ja, var det inte så att det var en 8 juli eller något sånt där? Det har gått ut utskick om det. Oj, vad hände här nu? Om du har delat någonting. Jag tog bort min delning. Så. Om man delar någonting med någon som har ingen Gmail och sen du måste fortsätta arbeta med dem utöver de 7 dagar, måste du bjuda in dem igen? Ja, eller? De kan begära återkomst igen. Ja. Okej, okay, super. Nej, det är bra det. Mm. Man kan inte använda begär återkomst-funktionen eftersom i det här läget, mitt är ett problem eftersom jag har ju inget riktigt konto. Nice. Kan få gå bort det från. Utan de får ju säga till, hej, kan du dela ut filen igen till mig, tack. Så går det nog fint. Mycket spännande. Och återigen, alla de här sakerna. Någonting jag har tänkt på är de här betorna som kommer nu. Det känns som att det är lite random, alltså när man ansöker om man kommer komma med. Men sluta aldrig hoppas. Ser ni beten ni var med i, fortsätt och anmäl er. Och när ni väl är inne, gör då som Kim och som jag försöker en gång av 10 att vara jättedelaktig och lämna in mycket feedback. För Google handlar om algoritmer. Mm. Om man har visat att man skickar in mycket, ja. Även om inte metricsen kanske är jättevärdefull. Men bidrar man så tror jag att man får större chans att vara med på flera. Såklart. Då blir det lite avrundning med den här sista, Kim, nu. Klockan går. Ja, bilden är ju... Jag får aldrig en bra bild. Precis när jag fick mejlet om att man kan redigera kalendern direkt i Gmail så klickade jag på ikonen kalendern borta till höger i Gmail och såg att jag hade verkligen full tillgång till hela min kalender i sidomenyn och kunde gå in och titta på GCF för goda exempel nummer 2. Det inlägget kunde jag gå in och peta lite i direkt. Men varför kommer den klickbara länken i just det här mejlet från G Suite Updates blogg? Är det liksom en slags snabbväg i alla mejl eller vadå? Nej. Den hoppade inte fram av sig själv. Jag menar att jag, så fort jag såg det här mejlet att man kunde göra det så klickade jag direkt. Och jag har tagit ett steg till för detta är inte visningen av alla mina kalenderhändelser utan jag har också klickat på händelsen. GCF för goda exempel. Mm. Så för en person som inte har förstått det här än, hur ska de tänka då för att kunna hoppa på det här? Ja, och kan vi se, kan jag... Ska jag ta bort min delning? Här ska jag öppna ett mejl bara så att jag inte visar en massa junk som jag inte ska. Jag tar bort min prestation. Det är som i trafikskolan där, Isa. Det är berättande lärande. Precis. Man berättar vad man gör för att gör jag förstå själv. Då ska jag fästa din, ja. Ska jag inte glömma. Så. Så där. Så nu har jag, ja, och den är på väg in i sändningen också. Nu är den på gång. Det tar ganska lång tid innan jag får bekräftat på min sida att jag presenterar. Ja, okej. Så här är då ett mejl.
vilket som helst. Och här borta är ju sidomenyn som vi har haft ett tag. Yes. Numera när jag klickar på den så öppnas den på ett lite annorlunda sätt än tidigare. Layouten har förändrats lite, ja, lite grann. Och när jag klickar på en händelse så öppnas den rakt in i redigeringsläge. Liksom. Man kan in. Så att, här ser du, man kan klicka ja, nej och kanske och vissa grejer var givna direkt. Så det är alltså den widgeten som har blivit bättre, kan man säga? Ja. Ja. Och det var dessutom fel händelse. Det var den andra händelsen. Den här ser vi mer makt. Detta är ju den händelsen som är just nu. Den här händelsen i eftermiddag. Senare. Och om du klickar om de tre punkterna och går tillbaka och de tre punkterna som finns i Google, du kan också välja vilken där uppe precis idag. Det där, ja. Du kan också välja vilken kalender du vill se. Ja, ja just det. Och jag använder ju den här alltid i telefonen, så kör jag alltid den. Så detta kommer nog att vara min vy här framöver också i sidovyn. Ja, just det. Det följer ju lite logik. Det jag använde sist, det ser man nästa gång. Det är sådana här små detaljer som inte vi tänker på egentligen, hur de tänker när de utvecklar. Följa ett designtänk. Och så ligger den kvar. Så kommer det vara. Oh, vad nice. Yes! Vilken avrundning! Bara som bonus för de som nu har Office 365 är ju att man kan ha det så där också. Okay. Ja, men vi ska boosta varandra. Vi är kompet allihopa. Jag duckar här så får ni se bilden bakom mig. exakt. Anytime on any budget. Härligt. Det var ganska trevligt när jag upptäckte den också, för jag måste ju använda båda systemen. Och då var det nice. Mm. Där är det så, var det också så, vilket jag inte har testat här, att man kunde... Nej, det kan man inte i Google. Då har de en funktion över oss i Office 365 Outlook på webben. Jag vet inte alls hur det funkar med appen, för den använder jag inte. Så kan du dra ett mejl ifrån din lista och släppa den på din kalender. Aha. Och skapa ett event på det viset. I Gmail så får man ju välja de tre prickarna och välja skapa händelse. Exakt. Och nu vill jag att vi avrundar med att göra en fist bump nere i bildens, alltså i mittpunkten, ner i hörnet där. Så att vi träffar. Om du gör snett uppåt. Andra hörnet. In i hörnet. Ja, jag är på gång där. Nu är Kim där. Det är bara Issa kvar. Höger. Det har vi inte sett någon göra förut. Det var svårt. Tack så jättemycket för dagens sändning. Jag stänger av inspelningen, och vill någon av er stanna kvar någon minut så är det ju självfallet jättetrevligt. Until next time, take care. Bye. See you.